Goddagens, Niklas är här. Välkomna tillbaka till vår avancerade server. Igår så höll jag ju då på att bygga nere i Nether, och under tiden jag byggde där så tog jag alla mina cobblestone slut, och jag fick lägga ner det projektet tillfälligt där. Då tänkte jag att jag skulle ju bygga en monsteruppfödare här uppe vid mitt hus också, tänkte jag. Inte en XP-farm då, utan bara för att kunna få krut och pilar, framförallt är det jag vill ha då. Ruttet kött och benen, de kan jag klara mig utan, så att säga. Ska lägga undan det här helt vad cobblestone jag har kvar där, va? Det var inte mycket. Så att nu håller jag på och bygger. Ni såg där, jag behövde en stack med... Så jag ska testa samma koncept som jag tänkte testa nere i Nether då. Att man har sån här golv som flyttar sig. Så monsterna föds på ett golv och sedan så flyttar sig golvet och så trillar de igenom. Och så ska de till slut komma ner på och klämmas ihjäl faktiskt. Och sedan så ska jag hoppas på att jag kan transportera allt... Allt de lämnar efter sig då i form av krut och så vidare hoppas jag då kunna samla upp så att jag kan gå och plocka det när jag springer förbi. Så där, nu har jag lite mer byggmaterial här, så nu tar vi vända ner igen. Och det var inte långt bort alls här, utan det här är alldeles intim mitt hus då. Jag tänkte bygga det här så att hela tiden när jag springer i närheten här så ska det då förhoppningsvis föddes monster här inne på det här golvet då, som ni ser. Va? Och nu hör jag ett monster här också någonstans. Ett skeleton. Nu ska vi se här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 stycken. Nu ska vi se. Det kan bli för många det där. Det kanske var för många det där. Ja, egentligen nu vi vill desto större yta desto bättre igen. Nu ska jag täcka igen det här hålet också, så inte går det rakt igenom då. Nu ska vi se. Där hade vi en lucka där nu, så nu ska vi lägga en rad med sten där, och så ska vi sätta piston på den här sidan också. Men annars var ju 16 var ett bra tal, var ju jämnt delbart med 4 då, som ni vet, så att du räcker det precis till 2 våningsplan det här. Det var ju nästan mer genomtänkt än det var faktiskt. För det hade jag inte tänkt alls. Nu ska vi se här. Så att... Vad skjutsingen nu är det? Jag ska bygga på en sida till om huset. Det var på den sidan där. Bakom den väggen. Så att då ska vi lägga all redstone guck på den här sidan då. Är tanken... Och så numera måste man ju byta verktyg här hela tiden igen då. Det var så praktiskt innan när man bara körde med sina superspetade verktyg och som tog allt. Så gör vi så länge. Ja, nu hade jag ingen redstone med mig, så då kunde jag inte testa det och trycka hela golvet i ett steg. Förhoppningsvis är det 12 steg jag har byggt här med de här dit borta till andra sidan. Men jag får ta och hämta redstone, det är lika så bra. Det är lika svårt att göra det, så vi får testa det så att det funkar. Så inte jag ett misstag här, måste bygga om allting där sedan. Det var ju en, apropå det så var det en annan intressant fråga. Just det, ni ser fortfarande, det är ju annan dag jul idag, den 25, och i vissa delar av världen, eller de flesta delar av världen där kristendomen gäller, så är det ju den 25 man får julklappar. Det är ju, i Sverige har vi ju den 24. Nu ska vi se här, får ta med mig några sådana också. Vänta nu lite. Nu saknar jag någonting här. Jag saknar repeaters. Och jag har alldeles för mycket på mig. Jag har för mycket på mig. Ja, jag får slänga undan. Oops. Några av dem här också så. Så ska vi se här, då behöver vi göra
två stackar med redstone facklor va? Pinnarna har vi, kunde vi haft där. Så tar vi en stack sådana. Så ska vi säga här. Pinnar. Och så gör vi en stack. Och så gör vi en stack till. Okej, då behöver jag vanlig... Nej, jag gjorde... vilket misstag. Okej. Vet ni vad? Det här med redstone, det känns som det får vänta. Jag kan ju inte göra repeaters. Jag tar ner sakerna i alla fall. Jag måste ju ha de där grillade stenarna ju. Skulle ju säkert kunna tagit en hacka med silkesbar i mig, men jag skulle ju fixa dem efterhand. Men vi kan testa så att det går att flytta den här raden i alla fall. Det borde ju gå att testa även om vi inte har en repeater, tycker jag. Så. Det funkar utmärkt. Och vad är åtsen att man kommer över där, den är inte stor när. Sådär, och som ni märker så föds det monster här inne, det var trevligt. På något sätt. Ska vi sätta upp några facklor här så länge så att man inte blir störd hela tiden medan man håller på att arbeta här. Är du där? Mitt fina svärd som heter Niklas, skärpa 4. Nu ska vi se här. Nu kan vi ta och fylla igen den här våningsplanet också. Alltså, tanken här är ju att de ska trilla igenom det första våningsplanet där uppe. Så trillar de ner på detta och sen ska de trilla igenom detta också. Fast här ska nivån, golvnivån sedan vara på den höjden. Så när de trillar igenom där så kommer de stå med halva kroppen uppe i det våningsplanet. Och så kommer de att klämmas ihjäl och dö. Och sedan så kan man då få sakerna från dem helt enkelt. Ska vi säga en rad till där va? Och så ska det då, i vanlig ordning så ska det då rinna vatten här under sedan som tar och låter det rinna bort där åt sidan. För uppsamling. Åh, 30 poäng. Trevligt. Då får vi ha en 30 poängs förbättring. Jag undrar vad det ska bli för någonting jag ska förbättra idag då. Och ni som undrar vad jag ska ha krutet till då, så är det ju naturligtvis att jag ska göra fyrverkerier. Så att... roligare än så blir det inte, men det, å andra sidan är det väldigt, väldigt roligt faktiskt det där med fyrverkerierna. Jag har förstått på många Minecraft-spelare tycker att det där var ju fullständigt onödigt att lägga till fyrverkerier. En totalt meningslös detalj i sammanhanget. Ja, jo, det fyller absolut ingen som helst funktion av de där fyrverkerierna. Men det är ändå himla roligt. Så att... alltså, jag tycker om fyrverkerierna där. Nu ska vi se här. Ja, jag skulle sätta en rad till här. Så att sen så när jag är ner då, så ska jag, är tanken att jag ska göra precis det här också. Fast på de här gångarna där Widget-skeleton föds då. Oj, Jaha, så trillar jag ner också. Jag tar vändan bort här. Och jag har provat konceptet nu faktiskt på en kreativ värld. Så att det funkar att de trillar igenom och sådär. Och man kan klämma ihjäl dem och så vidare. Va? Så att nu ska jag bara verkställa det. Och faktum var att jag upptäckte det. Jag frågade grabbarna här igår. Då om man behöver man två högt som det är här då för att Widget Skeleton ska kunna födas, eller behöver man tre högt? För att de är ju, Widget Skeleton är ju, de är
mer än två höga. De är rätt stora. När man möter dem där så blir man lite smått skräckslagen. Man får titta uppåt då, så att säga. Va? Så att de går inte in där det är två högt helt enkelt. Men faktum är att de kan ändå födas där det är två högt, har jag tagit reda på då. Och det var faktiskt lite miss där, för att nu byggde jag ner, jag ska strax ta och visa det. Så byggde jag det faktiskt så att varje våningsplan var tre högt. Men jag skulle byggt det två högt istället faktiskt. Så, det var så långt. Ska göra den där 30 poängs förbättringen också. Men nu är de här två våningsplanen färdiga. Alltså det är lite lustigt här med ljuset, ja. Det kommer igenom de här kolvarna där på något sätt, ja, från våningsplanet ovanför. Så att den där redstonen där får jag ta och fixa sedan. Men tanken här nu är alltså att de ska drälla ner här och sen så ska det spolas åt sidan då. Och för att detta ska bli effektivt här, att det här skräpet då så att säga spolas effektivt åt sidan, så bör man ju ha ett isgolv här faktiskt. Och någon is har jag ju inte, och jag har inte fixat mig någon isfarm då så att säga heller, va. Men det borde jag ju ha. Nu inser jag att den här väggen där, den borde faktiskt in ett steg där, för den skulle lägga till linje där uppe. Ni ser här förresten, jag är med Roas här, lite roligt häromdagen, och fixade ett litet rum här där man kunde odla sina jättesvampar i. Fyller inte så stor funktion, men det var inget som bekymrade oss. Vi gjorde det för att vi tyckte det var roligt helt enkelt. Och så är det ju när man spelar spel, va. Det är inte alla som håller med att Minecraft är ett spel, men jag tycker det är ett spel och jag spelade för det skoj, och jag och Emil tyckte det var himla roligt häromdagen i alla fall, och bara just för det här konceptet att göra de här jättesvamparna bara för att man kan liksom. Och sen så fick man då rätt mycket svamp, om man behöver svampen. Man kan göra de här bruna svamparna också då, som man då använder till drycker, va. Man använder inte den där röda svampen till någon drycker, eller vad är det? Kommer faktiskt inte ihåg. Den typen av drycker brukar jag inte göra, så man behöver det till i alla fall. Och sen, nu kommer jag inte fram här heller. Men kära tid. Så att det är nästan uteslutande brandskyddstryck och snabbhetstryck som jag ägnar mig åt att göra, kan jag då meddela. Regenerationstryck för mig måste man göra naturligtvis emellanåt också. Det är rätt bra när man ska slåss med widowbossen. Men annars så... I och med att vi inte ägnar oss åt något annat fightande här på servern så... Så behöver man ju inte någon sådana drycker annars till vardags här, så att säga. Så, de ser rätt coola ut, de där svamparna för övrigt. Ja just det, jag måste ju faktiskt visa hur man gör dem nu när jag ändå springer här och yrar. Man ska ha en sån där benmjöl på sig. Så att jag fick nämligen en fråga igår hur man gör dem. Så att det kan ju lika bra ta och visa alla. Att ta ner dem då är ju himla enkelt, va. Och har man silkesparöring på sin yxa då, eller om man har ett annat verktyg med silkesparöring då, så kan man få de där blocken rakt av också. Och om man nu vill använda dem till att göra någon snygg kreation, va. Men oftast vill man ju ha svamparna, och då är det bra att slå ner dem. Så att det man gör, det är egentligen bara att plantera, va? Och sen så slänger man benmjöl på. Och så växer den upp. Så det där är ju väldigt enkelt.
Det gäller bara att ha tillräckligt med stor plats där och där, va? Och man kan styra lite hur stora de blir och så genom att man har begränsad takhöjd och plats åt sidorna och sådana här saker. Men jag ska sätta någon facklar också för lite större. Det föds mellan ett creeper och så där uppe. Det var någon som hade lyckats spränga sönder här om dagen, nämligen. Så, och satt upp lite kistor här med lite så här smått och gott som de som springer förbi här och behöver något sådär, en jordhög eller fått laga någonting eller någon sten och så för laga eller så, så kan man plocka här. Så det är publika kistor här alltså, så att några gamla utslitna kläder och lite och sådär, va. Ja, de här stensvärden också som man får av, ja, ni vet vad man får dem av de där Wither skeletonen. Ja, alltså vad var planen nu? Just det, vi ska fylla på, nu springer här yra igen. Här ska monsterna födas ju och sedan så måste vi då ha is där nere till vattenrenan och vi behöver ha repeaters till att få runt signalen här på ett kontrollerat och bra sätt. Redstone-gucket ska stå där inne och generera pulser som flyttar golvet här. Så ska vi se om det blir någonting av detta. Så att den maskinen ska så att säga sköta sig själv och sen så där nere där ni står där vid svampen ungefär då, den ingången då, så ska man då var gång man springer förbi där, det gör man det eftersom trappan upp går där då, va. Så var gång man springer förbi där så kan man, plockar man upp det som finns där helt enkelt. Jag ska lägga ner den också och de där också så. Så där. Så vad skulle jag göra nu för någonting? Jag behövde grilla upp dem där så att jag kan göra repeaters. Men det var ju långt ifrån tillräckligt. Kolen tar slut här också. Det var ju tusan här inte. Oj, oj, oj. Då börjar det bli dags för seriös hantering i gruvorna här nu alltså. Nu ska vi se här. Jag behöver alltså is. Det blir nästa steg här. Och för att ha is så behöver vi en hacka med silkesberöring. Då har vi. Men jag ska ta en enderkäst med mig. Tänkte jag, har jag någon enderkäst då? Jag har 8 stycken sådana. Och de behöver jag inte ha liggandes här. De kan vi ta lägga ner där helt enkelt. Jag behöver en sådan. Så ska vi se. Ett öga och en sådan. Det var förresten någon som på familjen där servern där häromdagen som hade fått för sig att knycka någon av mina enderkäst som jag hade satt ut där på några olika ställen. Jag vet inte vad syftet var med att hugga sönder och ta dem. Var ju rätt så korkat faktiskt. Eftersom enderkäst, alla kan ju öppna dem och de ser bara sina egna saker så att säga. Va? Så att då vill man ha en enderkäst så är det ju enkelt att göra den själv så länge man kan få tag i enderögon. Alltså, eller enderpärlor. Så man kan göra enderögon. Sådär. Så nu grillar den där inne. Den där stenen. Nu ska jag leta upp ett ställe där det finns is. Nej, det ska jag inte alls det. För nu ska jag göra en 32-poängsförbättring. Nu ska vi se här. Vad ska jag göra för någonting här? Nu var en spade som stod på tur tror jag. Jag var inte nöjd med spadarna här riktigt. Var det så? Så var det. Jag ska göra en 30 poängs förbättring. Även om jag har 32 poäng där. Så har jag 32 poängs förbättring. Sådär. Så kan ni få se vad det blir för någonting. De har ju ändrat det här. Vad man får för någonting här nu på. På förbättringarna va? Så att de har så att jag vet inte om det har blivit svårare att leta, vad som har blivit svårare att leta att få så att säga, men nu ska vi säga 30 poäng i alla fall
Ostoppbar 3, effektivitet 3, och det är en bra spade alltså. Jag hade ju kunnat få effektivitet 4, va? Det hade jag varit ännu mer nöjd med. Men det där är bra. Och vad ska vi säga här, oförstörbar. Den där rikedom 2 där, den är ju fullständigt meningslös känner jag. Så att jag vill inte slå ihop de där spadarna heller. Jag ska säga vilka böcker det är kvar här. Knockbackar, det kan jag inte sätta på någon spade här. Jag har satt ihop lite olika nya kläder här och sådär också. Så att, men det är ju bara att springa iväg till den där ändå. Man uppfödar den och man vill förbättra saker sen. Jag har inte något större behov av det just nu. Men nu ska jag ut på en promenad. Oj, Össes. Vad är hela fridens namn? Här kom det ett skeleton in. Någon som har glömt att stänga dörren där. Aj, aj, aj. Borde nästan automatisera det på något sätt, där, tror jag. Ja, nu ska jag ut och springa och leta upp där det finns snö och is så att vi kan fixa till med, vad ska vi fixa? Jo, vi ska fixa is, ska vi fixa. Massor av is ska vi fixa. Golvet var 16 gånger 12 och så plus lite till ute vid kanterna. Så att det blir en hel del is som vi ska hämta. Så att jag är strax tillbaka när jag hittat isen. På väg ut här nu så sprang jag förbi Jacke Bengans hus här. Och han har ju snyggat till här verkligen i sin trädgård här. Gjort sådana här vita, vackra vattenfontäner. Det har varit rätt populärt. Det är rätt många som har gjort sådana faktiskt. De är jättesnygga. Och verkligen piffat till här. Och skrivit god jul här uppe också minsann. Men sen så en annan riktigt kul sak han har gjort här faktiskt. Nu ska vi se om jag hittar upp här. Han har gjort en berg- och dalbana här. Ska vi se om jag... Aj, 2 pärlor, det är ju 1000. Nu undrar var man landar. Här landar vi. Så att vi får ta en tur på den här berg- och dalbanan faktiskt nu när Jacke Bengan har byggt den. Kul grej. Då tar vi en runda här. Wow. Jag provåkte den faktiskt igår redan och tyckte jag blev lätt illamående bara av att själv åka i den här också. Lite känslig för sådana här saker, för oj, var är jag? Oh, shit. Jag är lite känslig för sådana där saker faktiskt. Kan absolut inte åka en berg- och dalbana i verkligheten. Det klarar jag icke av. Jag klarar inte av vanliga karuseller heller. Det gick bra med barnen när de var små och åkte sådana här riktigt snälla babykaruseller då så att säga. Va? Det kunde jag åka med dem, men efterhand som de blir större här nu så nu får de åka själva helt enkelt. Så är det. Nu ska vi se här om vi kan hitta vidare här någonstans. Här har vi spån i alla fall. Och här har vi en förfärlig massa som inte är inladdat. Men det här kommer att ta en stund innan jag hittar till ett sånt här område med snö och is. Så att jag kommer tillbaka alldeles strax. Faktum var att det var inte så långt till det här stället där det fanns snö då, va. Det var bara några pärlkast bort kan vi väl då säga. För att vara lite lustiga då. Det var inte ett stenkast bort, va, utan det var pärlkast bort, va. Det där uttrycket, ett stenkast, passar i Minecraft-världen så passar det faktiskt rätt bra med uttrycket ett pärlkast. Då. Så nu ska vi säga, här finns ju is. Då. Men saken är den att det här är ju långt ifrån tillräckligt mycket is. Va? Utan vi måste bygga någon form av anordning där vi gör fixar isen själv i större omfattning. Så att jag ska göra här nu ett litet utrymme. Jag börjar med att ta bort några träd här. Och så förhoppningsvis så lyckas jag inte slå på någon av de här vargarna som är här. Hade jag ben med mig eller hur var det? Se om de är
intresserade här. Nej. Nej, nej, skit i det då. Den här sparingen var ju bra. Och effektiv. Senare. Nu ska vi se här. Sätter den där. Fyller igen. Så ska vi göra en... Men du, hunden där. Kan du akta lite så? Ska vi göra en fåra här som är... 2-3 bred ska det nu vara om. Ska se om detta kan funka. Aha, håller solen på att gå ner också. Åh, oh, vilken tur jag hade. Inte, hade fått ta ytterligare ett avbrott i filmen här. Det har varit lite väl mycket, tycker jag. Ja, sluta. Så ska vi säga, alltså problemet är ju nu om jag häller ut vatten här så börjar det frysa. Men jag vill ju kontinuerligt här kunna gå och hacka och så ska det bildas ny is, va. Men det vi ska göra är ändå. Ska vi se om jag kan lyckas med detta. Så, jag har fyllt upp vattenhinkarna igen. Så gäller det då att fylla på med nytt vatten här. Innan det hinner frysa till. Nu ser ni där, nu blir det oändlig vattenkälla där här borta. Så kan man nog ta vatten här, ja. När det inte bildas för mycket is här. Nu ska vi se. Jag tänkte sedan faktiskt bygga en mer automatisk maskin där man kan skörda is då. Men det blir inte idag. Jag kommer återkomma med det med i en egen video som bara behandlar det. Inte sån här bygga video. Ja, men hallå du. Om man sätter block över så ska det inte bildas is där under. Om jag har förstått det hela rätt. Sådär. Och nu fryser det till där och det kommer frysa till där. Så att nu så är det egentligen bara det att det inte är tillräckligt stort det här. Så det är mest hur mycket tid man vill offra på att springa här fram och tillbaka så att säga. Desto större desto snabbare liksom. Det är... Så är det ju. Oops. Ta och bygga... Så plockar ner ytterligare träd här. Det där virket går ju alltid åt så det är ju inga problem med det. Ska vi se. Ska vi sätta upp den här radan här med en gång också. Så. Om jag pratar lite förvirrat här nu så är det beroende på att jag försöker tänka då, samtidigt som jag jobbar här. Och det är ju inte lätt, va? Så jag är ju grabb. Va? Så att, och grabb och grabb. Det var väl egentligen många år sedan jag var grabb. Ja, det är ju också en fråga som jag brukar få här. På servern då. Ja, men du är ju gammal ju. Ja, jo, det är alldeles riktigt. Jag är jättegammal. Jag är... 43 år för de som är intresserade. Så det är alldeles riktigt att jag är gammal. Ja, tusen. Fick inte... Ja, nu ser ni där. Nu började frysa till ordentligt, va? Så att det blir svårare att plocka vattnet. Nu ska vi säga där. Och då fick vi en vattenkälla där så. Det börjar bli ordning reda på det. När det jämnar ut sig. Så men det rinner fortfarande någonstans. Nej. Nu har det slutat rinna. Nu hörs det inget pålande längre.
Så nu ska vi se här. Nu ska jag sätta upp min Endo-chest här då. Så, och så ska vi sätta lite facklor så. Men nu får man inte sätta, nu måste jag bara visa det. Om jag sätter en fackla här så kommer den isen att smälta där. Och den här snön kommer ju att försvinna då, vet ni också, från ett ganska nyligen avsnitt som jag gjorde. Jag återkommer då, jag gjorde ju ett snöblocksavsnitt där och jag ska göra ett isblocksavsnitt här också. En dag inom ganska kort. Så, silkesberöring. Då tar jag på den här sidan. Och så förhoppningsvis tar man bara isen här nu, inte hela konstruktionen. Den smälter väldigt långsamt här får man säga. Det var ju anmärkningsvärt. Skulle inte förvåna mig om det är någon buggy bucket här det var. När jag spelade in det här avsnittet med snöavsnittet då, så körde jag ju på en vanlig singleplayer-värld. Och jag vet att just de såna här blockuppdateringar... Ja, nu har den smält där. Och snön har försvunnit. Ja, titta. Blockuppdateringar där, så är, där är fortfarande buggar där va? Och om man använder World Edit till exempel då, så fungerar inte kommandot Z, ni som är då bekanta med det va, så att om man använder den magiska träyxan och ska sätta ett område till något speciellt då, speciellt material och så funkar inte det. Det finns även lite andra problem, och det finns problem med permissions också, den här rättigheterna. Vad var det nu som någon inte kunde göra igår? Ja, det har jag glömt bort. Om det var... Ja, men det var någonting där man får att man har inte rättigheter att göra det. Ja, vad tusan var det nu? Ja, bara ska man glömt bort det. Ska vi säga, ska vi använda trä här nu då? Så kan jag göra det här ännu större. Medan vi väntar på att det ska frysa till lite mer is. Men vet ni vad, ni behöver inte titta på allt detta medan isen fryser. Det är ungefär som att titta på färg torka, va? Det är inte så himla intressant verksamhet. Utan jag kommer tillbaka när jag har lyckats få ihop några stackar här med is helt enkelt. Sådär ja, nu har jag faktiskt lyckats samla ihop en hel del is här. Jag har flera stackar så att nu ska jag nu kunna klara mig. Men ni kanske undrar varför i hela fridens namn jag gjorde den här typen av renner för. Vore det inte bättre att bara göra en sjö och så fryser den till? Ja, problemet är med isen här att ni ser här hur det fryser till va. Is fryser bara till på block då som är sådana här vattenkälleblock. Sådana som man kan plocka upp i vattenhinkar. Och det är bara in till andra fasta block. Men kom upp med dig hunden nu. Jag har skaffat mig hundar här också som ni märker. Jo, så att det flyser bara från kanten och inåt då. Och det tar jättelång tid då innan det börjar frysa in i mitten då helt enkelt va. Även om det just i det här fallet så ser det faktiskt ut att gå rätt så hyggligt va. Så att den här lilla dammen får vara kvar här också. Men jag har ganska fullt på mig nu så att det är dags att bege sig tillbaka. Och nu ska jag bara se till att lämna hundarna bakom mig här också. De ställer ju till ett jätteproblem här på multiplayer alltid. Lägger ner min sån här silkesparingshacka så. För att, jag menar, går man nära en annan spelare och så råkar man stöta ihop på ett eller annat vis va, så kommer ju hundarna att bli galna och attackera mig en gång. Det var inte min. Oj. Ojsan. Ja, så kan det gå. Så kan det gå med hundar, ja. Inte nog med att de ställer till problem i multiplayer då så att säga. Utan de ställer till problem för sig själva också. Så, nu ska vi se här. Nu ska jag se om jag kan lyckas ta mig tillbaka. Det är riktning dit och tror jag. Och det är ändå pärlor som gäller naturligtvis.
Fast inte så länge för att jag har inga fjäderfallsskor på mig. Jag vet inte vad jag har för skor faktiskt. Jag har bara några ganska enkla järnkläder på mig här faktiskt. Så att det är nog typiskt en poängsförbättring. Men hallå, kan vi ladda in då? Ja, vet ni vad? Det här tar ju eviga tider ju. Jag är strax tillbaka. Så, äntligen tillbaka här i den här nya monsteruppfödaren. Ska vi se här, placera ut is här. Och ja, om man då inte har de här, för att ta bort de här facklorna också. Ja. Om man då inte har facklorna för nära här så ska det inte vara några problem. Då kommer inte isblocken att smälta här och... Vi hoppas att jag inte gör bort mig här någonstans, men att det läcker igenom och är ljus för nära. Någonstans här. Och det var som sagt, det var rätt många block va? Det var första stacken. Och jag har inte ens kommit halvvägs. Nej, vad var det? Det var 16 gånger 12. Och så började vi nog det fyra extra på den där sidan. Så det är ungefär 16 gånger 16 skulle jag tippa. Och 16 gånger 16 är 256. Och detta är alltså fyra stycken stackar. Ska vi säga, ska jag för säkerhets skull. Om något block här mot förmodan skulle smälta. Så blir det så tråkigt med översvämning i källaren här. Jag kan utnyttja det här virket som jag ändå fick med mig. Från besöket i skogen då. Under tiden som ni ser här, jag sitter och bygger här så... vad kom det in för kommentarer här under gårdagen? Det var... just det var Filip där som, jag sa ju, han skrev ju i chatten där att det laggade. Och så sa jag ju i filmen att han har nog en dålig internetförbindelse. Och Filip skrev som kommentar på filmen där att det hade han minsann inte alls det, han hade jättebra förbindelse men det laggade ändå. Och alltså saken är den att även man kan ha ett bra internet och det kan ändå lagga. Det, så är det va. Men saken var ju den att det laggade inte för någon annan då. För mig laggade det ju inte eftersom jag har ju så nära till servern helt enkelt va. Men saken är den att det är mycket som påverkar på vägen och det kan ju vara så att hemma hos Filip då så kan någon annan ha suttit och tittat på YouTube till exempel eller SVT Play eller mina grabbar här till exempel. De har ju suttit och tittat på julkalendern och har de ju suttit och tittat på SVT Play och sen så har de tittat på den här gamla serien som då är, oj då, det där blev inte bra ju. Den här gamla serien som spelas in för 16 år sedan, de har suttit och tittat på YouTube. Så de har haft fullt upp med att titta på detta varje dag. Och sen sitter de och skypar med videosamtal och sådär. Och saken är den att när de sitter och skypar mycket, både grabbarna här med videosamtal och grejer och så, då blir vårt internet långsammare. Och det märks också att det märks för alla andra att det laggar och så då va. Men titta, det blev precis fyra stackar. Det var bara den där jag satte fel här också. Nu ska vi se här om jag kan få in vatten här också. Det här blir ju hyggligt svårt nu när allting sitter i vägen. Okej, jag får ta bort den här raden så länge va. Jo, så att saken är den att när man använder internet då så det, kan man överbelasta upplänken eller nerlänken då, att den data som man skickas upp på internet eller den som man laddar ner så att kapaciteten inte räcker till. Och när grabbarna då sitter här, oj, jag hoppade där. När grabbarna då sitter och skypar här så är det vår upplänk då som tar slut, den som skickar ut på internet va.
Det är den kapaciteten som inte räcker till. Och det märks också när, till exempel när jag laddar upp filmer till YouTube. Alltså. Fick inget vatten här. Så märks det jättemycket då. För då laggar det för alla som försöker spela här. Nej men kära tid. Ni märker det här. Man gör ett jättekonstigt hopp där. Precis när man går ur vattnet. Jag tror det har blivit värre det där. Jag tror de har försökt fixa till det här med att man inte kan komma ur vatten ibland. Vatten som strömmar. Så. Nu var det färdigt va? Men saken är den att jag tror det har blivit sämre istället. Faktiskt. Jag såg att IFA hade lagt upp en film igår där han försökte utnyttja det till att göra en hiss faktiskt. Så att ta gärna och kolla på den filmen. Nu märker man att man hoppar jättemycket där sista, precis när man går i vattnet så hoppar man till jättemycket. Måste jag käka lite också. Så det var vattnet från den sidan. Vet du vad, jag fixar till vattnet och fixar lite redstone och sen så får vi se om detta funkar. Så där, nu har jag hållit på att bygga i ett par timmar här faktiskt sedan senast så att säga. Och ja, nu är det här våningsplanet färdigt här. Det var rätt mycket jobb med det faktiskt. Jag trodde inte skulle, jag trodde nästan kunna enkelt bara smälla ihop det faktiskt. Men så enkelt var det inte. Nu ska vi se här, finns en strömbrytare här som man kan sätta igång maskineriet med. Men saken är den att allting är inte kopplat än. Utan, men här har vi på baksidan här, så det där inne där ska monsterna födas då. Och sen så har vi en våning ner också. Men jag har inte kopplat in det där nere än. Ska vi se här om vi kan... Det blev lite meka med den här redstone-historien faktiskt. Bara för att snabbt visa, det kommer upp en signal här, det är från strömbrytaren där nere va? Och så har vi den här vanliga snurran så att säga som man då kan stänga av då med signalen där nerifrån. Där det kommer att pulsera och sedan så går den hit här. Och härifrån görs det så att det blir en sån här snabbpuls då som är 2 tick lång. Som kommer skjuta ut kolvarna först på ena sidan och sen så på andra sidan. Så att golvet trycks fram och tillbaka. Nu ska vi se här om vi kan hitta ner här nu då. Här någonstans bakom bör det ju vara där va. Där har vi dem ja. Hopp. Kan bli lite småfarligt idag. Har jag tydligen glömt att sätta upp... tusen också. Jag har glömt att sätta upp dem där. Jag vill inte ha någon creeper-explosion här nu. Det är ju det värsta som kan hända faktiskt. Så där uppe har vi signalen, nu ska vi få den ner här och så ska vi se om vi kan få det här lite säkert här också. Kräver lite koncentration om ni undrar varför jag inte pratar så beror det på att jag försöker koncentrera mig då på att sätta rätt här. Nu ska vi se om vi kan göra den här tunneln 2 bred här, det gör ju ingenting. Eller det gör det men... jag ignorerar just den lilla detaljen här nu. Jag vill ha det lite enkelt och sen så kommer jag fylla igen det i ett senare läge istället. Det var tillräckligt bökigt att komma fram och tillbaka här. Alltså, så att det blev lite rolig redstone här faktiskt. Det var ju kul att det blev det faktiskt. Nu ska vi se här. Har vi den? Så ska vi... Vet man inte hur långt. Nu kommer jag titta in där va? Nej. Där tittar man in. Så.
Vi kanske ska sätta igång det där maskineriet. Jag tror jag ska göra det. Det värsta är att det låter rätt förfärligt. Och det ljus blinkar och sådär va. Så att känsliga personer ska hålla sig borta härifrån. Hejsan. Men jag tror jag ska göra så att optionsen. Vi skruvar ner det rätt så ordentligt sådär. Så att ni inte blir illamående. För faktum är apropå det här med att åka berg- och dalbanan som jag sa, berättade innan då va. Och faktum är att det här ljudet här från de här kolvarna och det blinkande ljuset där, jag mådde faktiskt lite illa av det innan också. Tänk vad känslig man är. Men så är det när man blir lite äldre då, som jag också var inne på va, att när man är så gammal som jag då, är 43 år och så är man lite känsligare för sådana där saker. Inte som när man var yngre. Nu ska vi se, här har vi den raden där som vi ska sätta över med. Nu ser ni nog inte ett smack här va? Så saken är den att när ja, så här. Saken är den att när jag sitter och spelar här så ser jag ganska så bra va? Men jag vet när det blir rätt så mörkt sen alltid på filmen som man lägger upp på YouTube, så att var lite försiktig med den. Jaha, nu får vi se här, det blir ett steg som blir jobbigt där. Och nu ser ni där att tyvärr så trillar de ner där borta där. Det är ju lite bristen det här med den här typen av konstruktioner. De trillar ner, det var precis som Endermännen gjorde, om ni kommer ihåg det. Så trillar de ner precis i den där skarven där. Men det innebär ju att, ska vi säga, att vi inte kommer ut härifrån. Vi bygger oss upp, jag tar in ända pärlar den här gången. Men saken är den att jag tror jag har en timme eller två till där jag måste trimma in det här för att det här ska fungera riktigt bra. Men förhoppningen är i slutändan, om de nu monsterna hade hamnat på rätt ställe, så ska de, när de dör så ska de, all deras, det de lämnar efter sig, det ska kasa ut här i alla fall. Men jag känner att, som sagt, att det här kommer nog ta en, två timmar till för mig, och jag har redan nu suttit ett par timmar med den. Så att, och det här börjar bli ett långt avsnitt, så jag tror jag tänkte vi ska avsluta här, så får jag visa nästa avsnitt hur bra det fungerar helt enkelt. Om det fungerar. Det återstår ju att se. Tyvärr blev det här svamprummet här. Det får stryka på foten där och plockas bort. Men så att saken är den att när man sen kommer springa förbi här i framtiden, var gång man ska upp på den här trappan, så kommer det ligga grejer här på golvet som man plockar upp automatiskt. Så det blir ju hur praktiskt som helst. Om det nu funkar. Okej allihopa, ni får ha en fortsatt bra jul. Hej då!